Välkomna till en ny vlogg. Detta kommer bli en påskvlogg kan man säga. Vi har precis varit på gymmet. Vi ska nu plantera ut lite växter som vi har sått i en så kallad rootmaster. Här kommer han, the man in the house. Jag vloggar nu. Det ser ut som sådana som man typ köper på Blomsterlandet eller någonting. Mm, let's go. Du får vänta inne. De växer som var där. Var är... Lika mycket rötter de här. Vad är det du planterar nu då? Purjolök fortfarande. Gräslök. Gräslök eller var det purjolök? Var det de här som var vanlig grönkål och de här är palmkål va? Det är en cool grönkål. Vad fan är du nu? Oj, han är ätbar. Mm. Och sen ska jag få växa mer. Han ska få växa mer. Eller moroten. Det känns som du ska begrava han mer än att du ska låta han få växa. Bättre. Har ni fått leksak Tasha? Oj, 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 vad nyfiken. Den är ganska lång sån här. Ja. Det tar en stund att rulla ut den. Tycker han att den är bra? Ja. Nej. Dra ner hela filten. Nej men. Vad gör han då? Man bara ser en rumpa här. Du. Vad är påskägg? Någon annan hittar påskägget. Åh!
ställe när han får ett nytt ställe. Gör det. Mm, vad är påskägget då? Oj, är det någonting mer? Är det någonting mer? Mm. Han biter på andra hållet. Vad betyder det? Från Hunger Games. Nu så ska Emanuel sitta upp i träden med... God morgon. God morgon. God morgon, Tasha. Alltså, hon ligger så gulligt här inne. Runt 10 eller något. Ja, vi ska i alla fall kolla. Det är ingen fest. Jo, det är det. Ska jag ta någon jävla räkmacka, hör du det? Varför har de satt upp en skylt där borta? Mm. Ha? Har ni gjort det nu då? Mm. Så här ser det ut. Så är det kron, så är det så här i vasken. Ska jag ta någon jävla räkmacka? Oj, där stod du. Hallå, hallå! Det är bra, det är bra! Det är bra, det är bra! Hallå, hallå! Hälsa, hälsa! Jo, trimmen jag skulle... Behöva låna trimmen! Låna trimmen. Nej, nej, det är för fan! Nej, var det du som öppnade? Vad fan, jag trodde det skulle vara Bibi! Tjenare! Hej! Är det sommarbrunnen? Ah, hallå! Flamingo! Jo! Flamingo, ja. Flamingo! Grillning på hög nivå. Grillning. Det är ju något den som är små också. Hörru! Påskaren har varit här! Jag bara, jag håller i den, jag vill inte springa och veta. Påskaren hittade. Nej men, åh, tack!
Baby, är du beredd? Den så. Ja, låt den, jag fyllde. Ja, absolut. Har du kika eller? Oh, jäklar vad goda! Visste de? Wow! Vänta, frågar du precis om man äter mangoskalet? Ja. Oj. Som en snopp. Ja. Man drar ut. Nej, men du har sett att du... Ja, du har sett att du... Du gör det. Bra! Där uppe. Nej, men gud, Julia, så liksom. Julia, ha den. Den är jätten också. Det var inget att fang. Det var nära. Vad ska vi göra nu? Ja, ska vi filma påskelden? Vi ska köta lite med några kompisar. Var det det? Så här. Varför då? Det? Jag har fått cykla full. Lagbrott. Jag ville bara avsluta vloggen här och nu, för att nu ska jag och Emanuel kolla på serie och ha det gött. Om ni gillar den här videon får ni gärna tumma upp och så ses vi nästa. Hejdå! Mamma. Om du får säga någonting till vloggen, vad vill du säga idag då? Säg glad påsk. Glad påsk. Jag säger högre. Glad påsk. Nej men.